Stikkan Andersson, om jag fick vara lite raljant så skulle jag påstå att du hade blivit en lysande meteorolog. För att hur fixar du samma fina väder i år igen? Ja, fantastiskt. Det är ju Stockholm som vackrast. Det är ju precis så här vi vill ha prisdagen. Har maken kunnat sova i natt före dagen före dagen? Ja, det tror jag. Det har han gjort. Jo då. Han har sovit gott. Gott. Ja. Till halv sex. Vi visste att vädret skulle bli fint. Det var ju jättebra. Ja, ja, det är som förra året. Ja. Och du är full av förväntningar förstås. Ja, jag tycker det här är kul och redan lite tradition. Ja, två gånger är det tradition. Ja, ja då. Det blir.